Missa inte Spidey och hans fantastiska vänner på Disney Junior. Men först ska vi se ännu ett magiskt ögonblick. Det är mors dag och det firar vi med en stor picknick i parken. Tyvärr dyker Dr. Octopus upp och han har en elak plan som kommer att förstöra allting. Jag vet att du tycker planen är spännande, Cal, men det här sköter jag. Är det svårt att hålla händerna på ratten, Doc? Hur hittar ni oss? Enkelt. Vi hittade kartan du lämnat i din cell. Nu, laget! Det är över, Doc Ock. Spindlar! Ni kan inte stoppa mig! När jag vrider på ratten kommer hela parken översvämmas. Jag pajar den! Vattnet korsar mot parken! Stopp och belägg, Doc Ock. Vad sägs om att hänga lite? Vad tror du att du är på väg? Hör dig! Vi må vara fångade, men det är för sent. Ratten är trasig så ni kan inte stänga av vattnet. Mors dag är ändå förstörd. Doc Ock har rätt. Det här är illa. Nej, jag kom för sent. Vattnet översvämmar parken och familjerna är fångade. Kommissarien, vad kan vi göra? Se till att föra människorna på kullen där i säkerhet. Tack, konstaplar. Så, hur ska vi få stopp på vattnet? Vi måste lista ut hur man skruvar av vattnet. Vad synd att spindlarna inte tog med sig några reservrattar. Vänta, jag kan spinna en ny ratt. En ny ratt? Det kommer inte funka. Eller? Sådär. Men vi måste samarbeta för att vrida det. Vi måste använda all vår spindelstyrka. Än en gång lyckades superhjältarna rädda dagen med massor av påhittighet. Men framförallt genom att använda sin bästa superkraft. Fantastisk teamwork! Prenumerera för att se fler videor och missa inte Disney Junior för att se alla dina favoritserier.